Velkommen tilbake. Så som jeg har sagt innan, så börjar jag nu med kapitel 1 då. Kapitel 1, det här är en introduktion. Kapitel 1 handlar om algebra och funktioner. Som jag har sagt innan, då känner ni igen många av dessa från från din studie i matte 2a eller matte 2. Matte 2b och även matte 2c naturligtvis. Så om ni kollar på vad ingår i algebra och funktioner så ser ni här algebra och polynom i räkneregler, faktorisera vid potenser har ni gått igenom också, kvadratröter, ekvationer och sen vi har rationella uttryck. Vad menas det? Förlängning och förkortning, addition och subtraktion, multiplikation och division då. Sen går vi till funktioner. I 2.1 så gick vi igenom kapitel 1, rätta linjens ekvation. Kapitel 2, undergradsfunktioner och undergradsfunktioner och nollställe. Och grafiska lösningar. Och sen exponentiella och potensfunktioner har vi gått igenom i kapitel 3. Nej, kapitel 2 också. Då är det. Här hela tiden är kapitel 1 och 2 i eran matte 2b och matte 2a. Vad säger Skolverket om den här då, kapitel 1? De vill att ni ska lära er hantering av algebraiska uttryck och ekvationer. Generalisering av aritmetikens lagar, till exempel. Ja. Begreppen polynom och rationellt uttryck måste ni lära er. Kontinuerlig och diskret funktion, polynom, potens och exponentiell funktioner. Det är de som vi ska lära oss här. Och det är inte din lärare som vill att vi ska göra det. Det är någon bestämmelse från högre nivå. Och naturligtvis vi önskar att du kommer att klara din studie. Jag önskar i alla fall att du klarar din studie. Och jag hoppas att mina videor kommer att hjälpa dig. Så välkommen till kursen. Och vi börjar med kapitel 1 då. This is.